Pies. Ja, eller hur? Jag är professor i... Ja, som mamma sa åt dig att köpa majs. Ja, vad bra, vad bra, vad bra. Ja, det är jättekonstigt. Det är helt jättekonstigt meny idag. Det blir majskorv och sen blir det fläsklägg med rotmos. Mm. Vill ni ha något att dricka så kan ni ju gå och sätta. Berätta dig på dipp här. Mm, jag återkommer. Jag ber för att rekommendera mig. Nu kan ni komma då. Gillar du fläsklägg med rotmos? Ja, jag växer på det. Du växer på det? Mm. Nu får ni börja med sådär så ska jag... Nej, ska vi ändå. Nej, men det får bli så nu. Det där... Nej, inte till, utan före. Det är före. Egentligen skulle jag ha haft lite krusig. Det där blir bra. Och så tar man en rejäl smäll med det här moset. I och med att man inte har någon fantasi så har man likadant i den. Det är en religion för oss som gillar det här. Nu kommer jag med det här, oavsett var ni befinner er i världen, för det här är så jävla bra. Mm. Vill få jag lägga upp det lite här grann till dig här. Mm. Så. Vad gott. Det går att sitta. Då blir man glad. Tack för det. Jag borde inte höra. Hot shit, säger jag så. Jag skål på mig.